Vad är det nu då? Du ska skriva på en grej innan du kommer in. Får jag läsa innan? Nej. Ser du avspärringsbanden där? Nej. Nu gör du. Nu? Nu kom de. Ja. Nej, men vi har ju varit sjuka. Först spydde Lionel. Ja. Sen spydde jag. Ja. Sen skedde ju röven överallt. Mm. Sen spydde Jonna. Ja. Sen skedde Jonna ännu mer ur röven överallt. Vi är typ friska. Typ. Jonna ligger ner fortfarande, men hon spyr ju inte. Nej. Nej, så om du bara skriver på här. Det är typ... Det är så, ja, men du vet standard. Dör du så... Ja, du det är mitt ansvar, eller? Ja, typ. Perfekt. Tack. Sen blev ju Batman jättesjuk också. Så du kommer typ inte ens känna igen honom. Ja, nej, på riktigt, han har gått ner alltså hur mycket som helst i vikt. Aha. Man ser inte ens att det är han längre. Han har spytt och skitit ur alla hål. Galet. Välkomna förresten. Nu kan ni komma in. Hej! Oj, det var lite avslaget. Nej, men Ersson, du känner knappt igen den. Den har blivit jätteliten. Jag vet. Nej, men, den är jättesnäll. Men han har blivit snäll också. Men han har så mycket prickar. Ja. Jag vet vem det är. Ja, det är Batman. Nej. Är det inte Batman? Nej. Vem är det där då? Batmans tvillingsyster. Ah, vad sjukt! Ni är jäkla tjallare! Ni står och försöker tjalla när jag ljuger. Va? Du tjallare, tjallare. Dennis! Hej, lilla sjukling. Jag är skör. Är du skör? Dennis, är det en bättre hund än Batman? Här kom den riktiga Batman. Nej, men de är på samma kull. Det här är ju Daphne som bor hos Jonas mormor. Så ja, men det är väl så nära syskon man kan bli. Du vart ju lite större än de andra hundarna. Jag vet inte om det varit något genfel på dig eller något. Tycker du om Daphne mer? Är Daphne bättre? Lika mycket. Lika mycket. Det är bra, det är så man ska tänka. Sen har vi sjuklingen. Buffa en bit. Och jag vill vara med någon hund som inte är bit. Ja, ganska logiskt. Men vi har ju också ett problem vi har pratat om. Och vad kan det vara? Det är just det här. Du håller fast hunden lite. Ja, det blir lite påtvingat. Det här sitter. För jag tror, vet inte om den här hunden. Nu släpper vi igen. Du vet vad vi har pratat om. Jag vet inte om den här hunden vill komma tillbaka sen. För vänder vi ryggen till, då håller hon fast hunden. Så går hon som en handväska med hunden. Han har lite överenergi. Du har ju varit sjuk. Kan du inte berätta lite om det? Du. Vad hände när du var sjuk? Ska du berätta för Rasmus? Har du bajsat? Ja. Vad har du mer gjort då? Jag kräktes på golvet. Ja, du kräktes på golvet. Och bajsade dig. Nej. Inte bajsade? Jo, det gjorde du ju. Sen fick ju pappa ont i magen. Och vad frågade du pappa då? Du hade en bebis i magen. Hade du bebis när du hade ont i magen? Nej! Har du bebis i magen? Nej! Och sen har ju faktiskt Lunis någonting att berätta. En leksak i magen! Vem sa du att du var kär i? Kolla vad hon skäms. Det är inte du. Vem är du kär i? Dig. Nej, vem sa du att du var kär i? Bossan. Nej, du är kär i bossan. Du är kär i bossan. Båda, va? Nej.
när du inte har varit här på ett tag, de blir så spexiga. Det är ju för att du kommer. Titta på dig! Nej, men nu tänkte jag åka och handla lite mat. Och göra mammas favoritmat. Det var det. Ja, vad är det? Jag gissar då. Ja, yes. Vad hände? Jag vet inte vad. Sengigo, släpp mig. Släpp mig. Men nu är det time out, annars blir det inga mer paddor idag. Okej. Okej. Nu ska vi hjälpa mamma. Hon är jättesjuk. Vad ska jag göra? Nu, barn. Om ni var sjuka, hade ni villat att jag hoppade omkring i soffan? Ja, du kom. Vet du vad du sa igår? Det är faktiskt det sjukaste du någonsin har sagt. Du grät igår. Och vad var du ledsen för? För att mamma, Giggo och jag hade varit sjuka. Och vad sa du då? Jag vill inte vara sjuka för alla ni var sjuka. Så då ville du spy? Nej, var förkyld. Ja, men vi har ju inte varit förkylda, vi har ju spytt och skitit. Vill du det bara för att driva? Pappa, på morgonen, ja. Då fick jag snok på tungan. Ja, då kanske du är sjuk där. Ja, nu ska jag åka och... Jag fick snok på tungan på halsen. Nu, men mamma är sjuk. Så tror jag inte hon vill att man hänger och flänger och överallt. Jag hänger! Nej, på riktigt. Jag tror inte hon tycker det är så kul. Om jag tar bort paddan från er så kanske ni lär er snabbare. Vet du att jag har en känsla att den försvinner helt och hållet? Nej, då kommer jag aldrig lyssna. Så säger ni till när ni börjar lyssna och sköta er. Ni vet reglerna. Men vad gör du? Nu lugnar vi ner oss. Jag förstår att ni är lite spexiga. Men det är inte kul längre nu. Men så här är ju inte ni. Innan Rasmus kom så var ju ni jättelugna. Jag förstår att ni blir spexiga. Och lite busiga. Men ni måste ändå lyssna. Jag går och tar paddorna nu så att ni vet det. Och de får ni tillbaka när ni lyssnar. Nu har tåget kommit. Jag vågar inte ta med dem till affären för att det ska gå effektivt. Och jag vågar inte heller lämna dem ensamma med Jonna när hon inte mår bra. Så jag har en idé. Vi klonar dig. Vi klonar mig? Ja, vi får testa. Vänta. Är jag klonad? Ja, nu kom den. Ja. Ja, men då kör båda Rasmusen då. Ja. Du, dina byxor åt fel håll. Nej, tyst på dig. Har du dina byxor åt fel håll? Ja, det har han. Ja, det brukar inte vara så här mycket kaos. Men de blir ju spexiga när du kommer. Mm. När vi filmar. Och de är ju barn alltså. Men man vill ju ibland dra av sig håret. Mm, jag förstår det. Batmans syster Daphne skulle egentligen åka tillbaka. Men sen blev vi sjuka så vi inte kunde skjutsa tillbaka. Och så ska vi ha värdering av huset. Så vi är tvungna att betsa i ordning golven så att de blir likadana. Mm. Och sen blev vi sjuka så vi kunde inte göra färdigt det. Det är kaos. Åh jävlar. Så här ligger ju allt typ. Sen är ju alla möten jag skulle haft så jag bara skjuta på och sen liksom allt bara... Kaos. Det är så golvet ska ju bli liksom likadant. Men vi orkar inte göra färdigt här efter när Lundellhuset-serien var färdig. Vi tänkte att det var skitsamma. Men nu ska vi göra värdering av huset liksom, så då vill vi ha det enhetligt. Men så långt kom det. Hörde du? Ska vi lugna oss och sluta spexa nu? Skaffa barn. Ni kommer älska det. Är inte det här sjukt? Du kan ju inte tycka det här är gott. Nej, jag har smakat alla. Ja, men alltså det är det äckligaste jag har druckit alltså. Ja, och de har fått en miljard flaskor. Det är helt sinnessjukt alltså. Tror fan att den är så jävla glad när den har blåst alla.
Alltså jag tyckte våran dricka, du vet den här Yoda med bubbelgum, att den var äcklig. Men det här är fan priset alltså. Och att de är så jävla dyra också. Nej, det där har han fan gjort bra alltså. Blås fan varenda människa. Så står han där på hånflinar åt oss också. Han är ju för fan samma färg som Donald Trump. Lite blommor. Då blir hon glad. Ja, då blir hon glad. Och som kommer säga att det är onödiga pengar. Men jag vet att det... ja, det är gesten. Ja, okay. Men för er som tittar, barnen är inte så där vilda, utan de blir väldigt spexiga. De är mycket bättre på att lyssna i vanliga fall. Men jag förstår ju, du har inte varit där på ett tag. Nej. Då blir jag bara legat och varit sjuka. De har överenergi, de har inte varit i förskolan. Då blir det busigt. Men sen, de har jäkligt svårt att veta den där gränsen när... Man säger, du vet, när man säger på skoj så här, men sluta nu. Och det här, nu är det bra. Alltså jag må inlärde springa omkring i cirklar. När spydde du senast? Det var länge sedan. Det var länge sedan? Ja. Nu är det bara feber och det här att man... Det känns som att man har blivit påkörd. Ja. Man... Och med lastbil eller? Ja, ja, exakt. Och sen när han har kört över dig så backar han över dig. Exakt, sen kör jag över mig. Ja, okej. Men i alla fall Jonas favoritmat. Jag kommer väl aldrig dit ens. Nej, vad är det? Nej, det är jättesjukt. Det är någonting, jag tror inte ens du vet vad det är på riktigt. Det känns som att du inte skulle kunna veta vad det är. Okay. Stuvad potatis med isterband. Isterband? Du vet inte vad det är. Nej, det vet jag inte vad det är. På riktigt, du vet inte nej, vad det är. Nej, du vet inte vad det är. Du får se när vi kommer dit. Anadinpotatis, mandelpotatis, små fina potatisar. Fast potatis, alltså söt potatis, bakpotatis, potatis. Vad är det för skillnad mellan allting? Det där är tydligen vanlig potatis. Vad är det här då? Små fina potatisar. Mandelpotatis, anadinpotatis, söt potatis, den fattar jag ju. Och bakpotatis. Men vad är det för skillnad mellan små fina potatis och vanlig potatis? Jag kan faktiskt laga mat om jag vill. Alltså jag är ganska duktig. Hur gör man stuvad potatis? Nu kommer jag bli dödad av någon som håller på med någon som är kock eller håller på med mat. Nej men du smälter margarin, mjöl, lite... Och sånt där vitt som kommer från korna, vad heter det? Mjölk. Mjölk! Ja. Lite kryddor och grejer. Ja. Och kokar ihop. Nu kommer jag bli strypt. Nu kommer någon som säger så här, gör man stuvningsröst så ska man göra stryk alltså. Jag gör så i alla fall. Jonna tycker det är gott. Det är hon som ska äta. Ja, det är huvudsaken. Jag ska inte servera på restaurang. Nej. Det värsta är typ... Barnen måste ju äta, men man själv är ju så jävla osugen på mat. Mm. Och så bara, vet när det luktar mat, man bara... Det där får man in. Nu sover vi, era barnen. Vi leker att jag är björnen som sover. Och man får absolut inte väcka björnen. För då kan den bli jättearg. De här är det inte i, va? Alltså, sånt som du blir konstigt av. Nej, inte konstiga. Konstigt? Nej, men alltså, du fattar vad jag menar. Är det sånt här i? Ja! Koffein? Ja. Nej, det är inte koffein. Nej, så barnen skulle kunna dricka det här? Ja. Så om jag köper det här så att de får testa och säga vad de tycker? Ja. För barn är ju ärligast. Ja. Så om de inte tycker det här är gott, då betyder det att Logan Paul har gjort skitäcklig dricka. På riktigt. Nu är jag en av de där idioterna. Nu är det 1 miljard 3. Nu är jag en av de där idioterna. Och sen är den ju pissdyr också. Vad är den kostar? Fast den har ju varit dyrare. Ja, innan var det helt sjukt. Ja, men det är ju alltså, det är dyrt ändå. Fast du får ganska mycket. Ja, men vill man ha mycket, frågan. Det är ju där. Vill man verkligen ha mycket? Vill man inte ha så lite som möjligt med tanke på smaken? Nu ska du få se isterband för första gången i ditt liv. Är det en tjockkorv? Nej, men det är en korv med massa prickar i typ. Prickar? Ja, där har vi. Nej, men så delar man dem och så skär man dem både så och så. Mm. Och så lägger man dem i ugnen. Ja.
Och så smakar de typ lite surt. Ja, det är gott. Ja, men nu, okej. Okay. Det kanske inte lät så bra när jag sa det in. Du ska få smaka så här. Nu står det helt still i mitt huvud. Om det är persilja eller dill man har i. Vet du vad man gör då? Ta båda. Ja, det gör man faktiskt. Gärsvin. Så slipper man. Nej, det gör det fan inte de här tiderna. Eller? Ska visa i de här tiderna varför cash inte finns. Vårat bolån som inte längre är bundet. Mm. Ränta 32 000. I månaden. Det är helt jävla sinnessjukt alltså. Ja, det är sjukt faktiskt. Nej, så egentligen så borde man få välja. Ja, men nu har det med i sig. Du, kunde du sätta över lite pengar? Nu blir det ju bara jobbigt att komma med de här. Nu är hela grejen förstörd. Här, varsågod för blommorna. Det var, just det, det var du som betalade. Alltså. Ja, nu blir det ju lite antiklimax eftersom det fick upp. Men jag hade ju glömt bort att jag skulle ju föra över pengar till kontot efter jag köpte Lego. Men jag glömde bort det. Så blommor till Jonna från Jonna. Så är blommor. Ja. Men jag bjuder på leveransavgiften. Alltså det är frakten jag bjuder på den. Det var ju den här rackaren. Ta den. Ja. Aj. Aja. Så, kan du sätta dig här på? Så, ska vi titta? Jag vill också. Jag ska dricka den. Nej, det är faktiskt ni som ska dricka den. Jag ska börja. Ja. Nej. Ja, och så smakar du. Mamma. Vad tycker du då? Blä. Ja. Men vad jättegod. Så du tyckte blä och du tyckte gott. Och sen har vi den här, en till. Vänta, vi tar en blå. Den gillar du också. Den tyckte du om, men inte den. Den gillar du inte. Nej. Jag gillar den här också. Ja, men det vet du ju inte, du har inte smakat den. Den luktar så äcklig. Den var också bra. Den gillar du. Ja, det är kanske ni som är Logan Paul och Kisa i småbrott. Blå! Men de här kan bara dricka. Ja, jag tror det. Men vad tror du? Det är ingen koffein. Ja. Fast de är ju skapade för att barn ska kunna dricka. Ja, för det är deras målgrupp. Är det inte någon vätskeersättnings-ish grej, eller? Det finns väl en som inte barn ska dricka. Det vet jag inte. Den med koffein. Det finns en variant. Men det är en burk. Ja, ja, det är burkar. Ja, men då kan ni dricka. Vill du ha den här? Alla är gripna. Men vad fan? Eller jag får på en magsjuka till den här maten. Allt jag försöker göra på en skog. Här har vi ingen mer. Här! Nej. Vet du vad? Vi sköter upp de här och sen får vi bara... Ja, de här växer det grejer på. Ah! Vad var det roliga med det där? Ja. Nej. Det är riktigt snuskigt. Det är snuskigt, men det är gott. Jo. Och sen lägger man dem så här. Nu
har ju inte, egentligen ska man ju ha, eller jag vet inte vad man ska ha, jag ska inte stå och leka kock. Men man ska ju ha margarin tror jag. Det är väl margarin? Ja, men den var typ slut så jag fick kombinera med Bregott. Ja, men det är lite salt och gött. Ja, men det blir bra. Huvudsaken är att du gillar. Har du slocknat nu? Ja. Baby! Kan du ta bort potatisen här? Nu är det lite kaos här. Förlåt, jag vet att jag skulle göra maten till dig. Vad ska du... Ska korven in där eller då? Nej, det ska den absolut inte. En sås? Nej, stuvning. Eller jag tror det är, man gör så här. Jag har alltid gjort så här i alla fall. Det luktar gott. Visst gör det? Ja. Du gillar gubbmat. Nej. Tacos bara. Skålan! Säg det att du daftar med vännen eller? Fan vad äckligt! Nej, tyst! Hon kommer inte äta det där! Vi ser. Nu måste du testa. Jag vill ha mozzarella! Så, nu har vi så. Det var gott! Visst var det? Ja, det var det faktiskt. Varför är du förvånad? Ja, men det ser ju ut som något man får på en pensionärshem. Exakt! Vad får du? Ja, men det är ändå, alltså som hus, som en lunch, skulle jag kunna ge dig en sjua i alla fall. Det är ju bra. Ja, men det är ingen mat jag ser fram emot att äta liksom. Ska vi säga hej då till kameran då? Ska vi äta lite? Vad hände? Jag brutade. Brutade du? Det var inte en liten bruta. Det var en tung. Ja, det var det verkligen. Ska vi säga hej då till kameran? Hej då. Varför ska inte du säga hej då? Hej då titten. Hej då. Hej då. Hej då tittarna. Hej då tittarna. Hej då tittarna.